Sveriges Radio program 3. A för Anni-Frid. 55 minuter om en fjärdedel av ABBA. Hon var då på scen lite fjärran liksom från publiken. En känsla av att hon gick aldrig riktigt över rampen. Va? Hon hade ju och har fortfarande en fantastiskt fin röst. Va? Hon har ett väldigt fint framträdande. Det hade hon redan då. Fast hon har utvecklats väldigt mycket sedan dess givetvis. Hon sydde sina egna scenkläder själv och mycket raffig. Hade redan på den tiden väldigt bra smak när det gäller kläder. Som tjej så upplever jag nog Agneta lika sexig som Frida. Sen är ju sensuell en annan sak och det kanske Frida har lite mer av ibland. Född i Norge, avancerade till Eskilstuna där hon växte upp. Började sjunga som 13-åring. Sjöng i olika dansband som många blivande stjärnor hos Leif Kronlund. Vann Nya ansikten 1967. Träffade i Midnight Hour Benny och så var det hela igång. Ja, vi är framme vid den fjärde och sista ABBA-medlemmen i den här serien. Men det är inte det sista programmet, för imorgon, nyårsafton, kommer det 5:e programmet och då har vi hela ABBA hos oss i studion. Men nu är det alltså Frida, Anni-Frid Lyngstad, det ska handla om. Och du, Anni-Frid, började ju liksom de övriga i ABBA med det här med sång och musik vid ganska späd ålder. Det var på en Röda Kors-kabaré i Torshälla när du var 10 år som du klev upp på scenen första gången. Och vad var det som fick upp dig den gången? Det var väl teaterapan i mig, antar jag. Jag tyckte det var så vansinnigt kul att sjunga och sen dessutom uppträda. Och då på den tiden var man ju inte ett dugg rädd. Det var ju bara att gå upp och ställa sig och framföra sin låt. Det var 14 år tror jag visste att jag var. Fast du var bara 10. Ja, just det. Fanns det artistiska anlag i släkt eller närmaste vänkretsen? Jag hörde talas om att min morfar spelade fiol. Min far spelade lite dragspel och min mor var väldigt förtjust i att sjunga. Så det fanns ju påbrå tydligen. Och det där är anlag som går i arv? Ja, det vet jag inte, men jag antar att det är så. Det händer ju ofta att barn ur musikaliska familjer blir också musikaliska. Vad tänkte du bli när du var så där liten? Jag tänkte bli sångerska. Redan då? Ja, det har aldrig varit tal om något annat? Nej, det har aldrig varit tal om något annat. Det är ganska lustigt egentligen. Jag bestämde mig väldigt tidigt, redan vid 6-7 års ålder, att det var det jag ville bli. Jag minns när du debuterade i Eskilstuna, grannstaden till Torshälla, som sångerska i ett kvällskvitter inför 5-6 tusen människor. Du kommer ihåg det bättre än vad jag gjorde. Jag var där för att skriva om det och du var duktig redan då. Det blev rubriker över flera spalter faktiskt redan på den tiden. Var det aldrig på något sätt nervöst att kliva upp för så där många människor? Inte på samma sätt som det blev senare när man blev mer professionell, därför att det ställdes inga krav på en, utan man kunde gå upp och gjorde man bort sig så var inte det hela världen. Och därför var det mer som en rolig lek på något sätt. Man tog det själv inte så allvarligt heller. Inom så världen går under din vad som händer och sker, din alla lyckliga stunder
tidigt visste du att du var bra, att du hade exceptionella röstresurser? Ja, exceptionella, det vet jag inte om någon någonsin sa, men... Nu säger man det. Gör man det? Ja. Det är klart, man fick ju ofta beröm, och just det som du säger, att det stod i tidningar och att det blev succé och allt sånt här, det gjorde väl att man trodde lite grann på sig själv. Jag kommer ihåg första gången jag spelade in mig själv på band, då var jag inte mer än, kan jag vara 9-10 år, och vi var hemma hos en familj och de hade en bandspelare. Det var ju inte så vanligt på den tiden. Och sen skulle jag göra ett prov då, och jag sjöng en låt utav alla de här slagers som man gick och nynnade på. Och jag tyckte det lät så förfärligt så jag började storgråta. Så då var det inte roligt. Det blev roligt lite senare istället. Din första orkester, vilken var det? Min första orkester är den orkestern jag jobbade med från början. Ja. Jag startade när jag var 13 år. Och de hette Evald Eks. Och det var ett band i den här gamla goda stilen. Dragspel, klarinett, vibrafon, ståbas och trummor. Och högtalaranläggningen bestod av 2 lådor som man placerade en förstärkare emellan och slog ihop. Så det var inga märkvärdigheter alls. Och en mick var det enda som fanns, och det var alltså för sångerskan. Sångerskan skulle snart få större uppgifter. En dag upptäcktes hon av Gunnar Sandevärn, världsberömd i Eskilstuna som orkesterledare. Det var på en skoldans i läroverkets gymnastiksal i Eskilstuna. 1960 skulle jag tippa att det var. Och då så sjöng Anne-Frid till en mindre orkester. Och hon sjöng 7 vackra gossar, tror jag det var. Bland annat, som jag särskilt minns. Och det tyckte jag hon gjorde fantastiskt bra alltså. Jag trodde knappt mina öron att en sån ung människa kunde sjunga så proffsigt, va. Jag tror knappt att jag hade sett eller hört något liknande då vid det tillfället. Så här lät Anne-Frid tillsammans med Sandevärns orkester i en gammal bandinspelning från 1964. Och det var ett kooperativt gäng som kapellmästaren Gunnar Sandevärn ledde. Var och en ägde sin pryl i bandet, vilket för all del inte var så mycket. Det räckte då med piano, trummor och sång. Det var alltså bara 3 personer som bildade den här orkestern. Frida, Gunnar och så vokalistens fästman Ragnar Fredriksson. Sen åkte Anne-Frid och Ragge på smekmånad. Under tiden så fixade jag så många jobb, så mycket jobb jag kunde. Så när de kom hem så hade vi fullbokat hela året på en orkester som ingen hade hört. Vakna klockan 9, sova om till klockan 10. Det är lagom skönt. Höra fågelsången, känna solen på balkongen. Det är lagom skönt. Ta en tur med bussen, hoppa över vattenpussen. Det är lagom skönt. Stanna vid varenda fönster, se på färg och mönster. Det är lagom skönt. Lyssna till musiken ifrån kajen och trafiken. Det är lagom skönt. Plötsligt har man dig i sina tankar, hjärtat bankar. Det är lagom skönt. Och då kan jag höra orden ringa i mitt öra. Klart att vänta längre, det är inte lönt. En gång ska vi vandra genom livet med varandra. Det är lagom skönt.
som man kan tro på, det är lagom skönt. Ta en dag i sänder, ha ett hum om vad som händer, det är lagom skönt. Droppa in på bio, slappna av från 7 till 9, det är lagom skönt. Träffa någon på puben, skaka loss på discoklubben, det är lagom skönt. Vandra hem på kvällen, mitt i skenet från hotellen, det är lagom skönt. Plötsligt har man dig i sina tankar, hjärtat bankar, det är lagom skönt. Och då kan jag höra orden ringa i mitt öra, klart att vänta längre, det är inte lönt. En gång ska vi vandra genom livet med varandra, det är lagom skönt. Och då kan jag höra orden ringa i mitt öra, klart att vänta längre, det är inte lönt. En gång ska vi vandra genom livet med varandra, det är lagom skönt. Anne-Frid, hon fick ju jobba som en musiker, alltså hon var ju med i alla nummer så att säga, alla låtar. Om hon inte sjöng så spelade hon tamburin eller så. Så hon fick ju jobba väldigt hårt och hon hade ju inga möjligheter att dra sig undan och vila sig och sånt där och koppla av. Utan hon fick ju arbeta hela tiden i ett kör. Så det var säkert hemskt jobbigt för henne också, va? Med kukslag och med blåtrumpetfanfarer gled ångaren mot kajen vid vår strand. Man hyllade med flaggor och standarder och hurrade för kung och fosterland. Kaptenen steg i land i guldgalloner och kysste mig på hand och sa sitt namn. Jag anade en herre med fasoner som tjusar kvinnorna i varje hand. Han rörde sig med fina ord och bad mig gå ombord. Jag kunde inte säga nej, så lasta inte mig. Han gjorde stolt en flott honnör, då smälte jag som smör. Jag kunde inte säga nej, så lasta inte mig. Och hur många år höll du på som vokalist i dansband? Det var väldigt många år. Ja, jag jobbade sammanlagt 10 år som vokalist med olika band under den perioden. Och jag antar att du anser att det lärde dig väldigt mycket de här åren. Ja, man fick åtminstone rutin på att sjunga, men det var väl inte så speciellt utvecklande på något sätt. Man var ju låst i en position. Att vara vokalist är ju att vara vokalist och framföra andras låtar och så vidare, och det som var populärt just då. Så på något sätt var det väl, det blev lite stagnation till slut. Och det var då jag kände att jag hade lust att göra någonting annat bara för att pröva mig själv. Jag tyckte på något sätt att jag var bra i alla fall. Jag skulle nog ta chansen att försöka någonting annat än att stanna som vokalist i hela mitt liv. Var det du själv som hade de ambitionerna eller var det någon som låg bakom och stötte på? Alla de här människorna jag jobbade med i orkestern stöttade mig naturligtvis och tyckte att jag borde väl pröva. Och de var aldrig emot det, även fast de kanske var rädda att förlora en sångerska. För det var ju svårt att få tag i folk som man kunde jobba bra ihop med även då. Men de fanns hela tiden bakom som en slags trygghet, så jag vågade göra det här. Och det var den här tävlingen Nya ansikten, Barnens dag. Fick se en annons i ortstidningen och tyckte att det kunde jag väl pröva att anmäla mig till. Så jag fyllde i den här anmälningsblanketten som jag sen gick och bar i min väska i flera veckor innan jag vågade posta det överhuvudtaget. Men sen la jag till slut på det på brevlådan och så blev jag uppkallad till Stockholm för en sån här test. Eller de hade ju vad kallas det för? Kvartsfinaler och semifinaler och den stora finalen då slutligen.
Du gjorde allt här själv och både artistiskt och privat har du fått lära dig att stå på egna ben väldigt tidigt. Har det varit bra? Ja, det har ju varit väldigt nyttigt. Trots att man många gånger har varit vettskrämd för olika situationer som man har gett sig in på, så har det samtidigt varit nyttigt därför att man har tvingat sig själv att göra det här helt enkelt. För att komma någonstans överhuvudtaget. Och det var som en drift i mig. Det gick bara liksom inte att undvika, utan det var tvunget på något sätt. Att jobba på att det skulle bli bra. Det var en ledig dag, så fylld av välbehag. Jag gick i solen, kände värmen, jag var glad. Från havet kom musik till varje liten vik. Just denna sköna dag, en härlig ledig dag. Jag gick på stranden, kände sanden varm och skön. En båt med segel låg och väntade på mig. Lekfullt lätt jag såg varje liten våg dansade mot strand, en skumvit brand. Och det var en ledig dag, helt plötsligt minnes jag hur du och jag en gång från världen styrde bort. Det är så skönt att minnas ännu vårt svärmeri, en dag vid havet, så skönt. Den här plattan blev Anni-Frids första och den blev resultatet av talangtävlingen hon ställde upp i. Hon vann finalen på Skansen i Stockholm samma dag som Sverige gick över till högertrafik den 3 september 1967. Fraktades direkt från talangjaktsfinalen till Hylands högerhörna i tv samma kväll. Där sjöng hon just En ledig dag för hela svenska folket och ett gäng skivproducenter. Jag jobbade på den tiden på grammofonbolaget EMI. Olle Bergman, producent. Och vi tände ju väldigt mycket på henne som artist. Speciellt jag tyckte hon hade allt det som man behöver ha för att kunna bli något. Och vi var väldigt... vi ville ju med en gång göra några plattor med henne. Du är det bästa jag har. Du är så underbart rar. Så skönt att fiska ditt namn och krypa in i din famn. Nu känns att lyckan är här när jag får vara där du är. Du är det bästa jag har. Du är så underbart rar. Det var ju så tokigt då att vi ville ju liksom på en gång på stående fot skriva kontrakt med henne, men då liksom försvann hon ju i virrvarret där. Det var lite uppstående så det var liksom att hon märktes. Och då försvann hon hem till Eskilstuna. Hon bodde i Eskilstuna på den tiden. Och vi fick inte kontakt senare på kvällen. Så att jag ringde henne på morgonen då, gratulerade henne till alltihop och så vidare. Och sa att nu ska vi göra en platta så snabbt som möjligt och så vidare. Och jag kommer väl över och vi skriver ett kontrakt och så. Och det minns jag att var väldigt underlig känsla, nämligen att ge sig iväg ut på vägarna den morgonen, den förmiddagen. Och vad man nu fick köra i. Jag minns inte hur mycket man fick köra i, 40-50 kilometer i timmen. Så det var faktiskt en hel dags jobb att ta sig till Eskilstuna fram och tillbaka och fixa den detaljen. Och sen satt vi ju så småningom igång och bara förbereda och planera för en platta. Allting vi klarar med lyckan som vi fann. Jag tror den varar, just därför den är sann. Jag är så lycklig, älskling. Jag är så lycklig. Du är det bästa jag har. Du är så underbart rar. Så skönt att viska ditt namn och krypa in i din famn. Nu känns att lyckan är här när jag får vara där du är.
Du är det bästa jag har. Du är så underbart rar. Allting du ger mig, du är så underbar. Om jag nu ber dig, så stannar du väl kvar då aldrig med mig. Ska vi gå från varann? Artistkarriären var igång för Annie Frid. Lasse Lönndahl blev hennes första turnékompis. Och hur började det? Det var på en radiostudio vi spelade in våra favoriter. Och då hade Frida vunnit någon talangtävling på Skansen och var med på tv. Men det hade jag inte sett. Men då på det viset kom hon med våra favoriter. Och det var en snygg och begåvad tjej, så då frågade jag förstås vad hon skulle vara för någonting i sommar. Detta var väl i januari, februari tror jag det här var. Och då sa nej, ingen särskild. Hon hade någonting på gång men det var ingenting som var bestämt. Och då frågade jag om hon ville åka med mig. Gärna, sa hon. Och det tyckte jag var jättefint för att det är en jättebegåvad och bra tjej. Och så hade jag då en fin kvartett som kompade oss med också. Vi hade Bengt Hallberg på piano, Rune Gustafsson på gitarr, Rune Karlsson på trummor och Lasse Peter Pettersson på bas. Så att det tyckte hon också var väldigt frestande att åka med ett sånt fint gäng. För första gången i våra favoriter säger jag välkommen till Annie Frid Lyngstad. Du är inte skrämd nu när du har hört pojkarna sjunga? Nej, det tror jag inte, hörru du. Nej, du är inte rädd för konkurrens eller så? Jag tror inte jag behöver vara det. Hoppas det i alla fall. Det är inte snyggt? Jo, det var vackert, visst. Jaha. Du har ju blivit sån här showartist. Ja, just det. Betyder det att du har fått lärt dig att dansa och agera? Och... Ja, man kan inte bara stå rätt upp och ner och sjunga, utan det är liksom en show vi har och då måste man göra lite andra grejer också. Har du gått och lärt dig sånt då? Jag har gått och lärt mig att sjunga, jag har gått och lärt mig att dansa. Och gå på scenen, allt vad det heter. Vi ska skicka iväg grabbarna här så de också kan bli... Så det är bra att veta lite grann. Alltid svårt att ta farväl, men det finns ett måste lika väl. Om du kunde stanna här ändå, så synd du måste gå. Sommarnatten är så ljuv men kort, redan drar den sista skuggan bort. Redan färgas sommarhimlen blå, så synd du måste gå. Se solen igen, och jag önskar att vi fick gå. I solen min vän, hela livet vi två. Det lär vara djupt, ja underbart, sällan mötas och att skiljas snart. Jag vill ha dig kvar hos mig ändå, så synd du måste gå. Så synd du måste gå. Se solen igen, och jag önskar att vi fick gå. I solen min vän, hela livet vi två. Det lär vara djupt, ja underbart, sällan mötas och att skiljas snart. Jag vill ha dig kvar hos mig ändå, så synd du måste gå. Så synd du måste gå. Så synd du måste gå. Är det någon av alla dem du har jobbat med under årets lopp som har lärt dig lite mer än någon annan?
Ja, jag sätter nog Charlie väldigt högt. Jag tycker han var en väldigt god lärare på många sätt, både musikaliskt och rent scentekniskt. Charlie Norman alltså? Ja, Charlie Norman. Mm. Han var väl lite av en farsa för mig på det sättet. Och han är väldigt noga med allt han företar sig just när det gäller arbetet. Och det tolereras ingen slarv, utan man måste kunna sin sak. Och det var ju naturligtvis väldigt nyttigt. Jag tror inte jag har lärt henne någonting, för att hon var ju, du vet, snygg flicka, sjöng bra, åt med kniv och gaffel. Jag menar, då finns det inte så mycket att lära dem, tycker jag. Annat än respekten för att i så fall passa tiden, och det gäller för oss alla. Jag vet att det finns flera i branschen som säger att de har lärt saker och ting hos mig. Det har jag svårt för att förstå, för jag tycker inte jag använder inte några skolmästargrejer sådär och försöker få dem att göra så och så, tror jag. Utan det är väl vad de kanske lär sig, det är väl det här Tracy Formula som det heter. Det var Spencer Tracy som kom med det. Kom i tid, lär dig läxan, gör den så bra som möjligt, så är du ledig sen. Det är ungefär, det är en ganska bra lärdom, för att om man jobbar hårt medan man jobbar så får man mycket fritid. Och för min del så tycker jag att jag har lärt mig lika mycket av de unga människor som jag har haft med mig, som jag tror att de har lärt sig utav mig. Hej, vill du låna en man, en 7000 till kar utav mig? Hans paraply och hans tofflor ingår. Säg, vill du låna en man som försvinner ibland, så lär det gå an innan du svarar. Kolla så att du klarar av dessa barn som kallas karlar. Vi talar alltså om vad du har lärt dig och vad du hade från början. Hur viktigt är det i den här branschen att se bra ut? Jag vet inte, det är svårt att svara på. Jag har liksom aldrig framhållit att jag ser bra ut på något sätt. Och det har inte funnits med så där långt fram. Det har varit musiken som har varit viktigast jämt. Och jag har egentligen aldrig tyckt att jag har sett speciellt bra ut, för att jag har haft komplex både för det ena och det andra under alla de här åren. Och har det inte varit det ena och det har varit fel på, så har det varit det andra. Så att det vet jag inte. Just när det gäller den saken så har det varit väldigt osäkert. Det är ingenting du har spelat på? Nej, absolut ingenting jag spelar på. Jag tycker att det ska komma absolut i sista hand. Utan det är begåvningen och ambitionen som ska räknas, tycker jag. Och hur mycket man vill just med det man jobbar med. Men i ABBA utnyttjar ni inte din sensualism i någon mån i scenshowerna och andra sammanhang? Det går ju att framhäva med scenkläder. Ja, visst. Det har ju det beror ju på just smaken man har för kläder. Att man tycker om att klä sig lite ärtigare och lite skojigare när man står på scenen. För man vill gärna bjuda på så mycket som möjligt, och då tycker jag att kläderna också är viktiga. För att ge lite... Jag tycker så vansinnigt mycket om att jobba på scenen, så jag ger gärna mig själv hur mycket som helst till 100%. Alltså. Och det kostar mig ingenting. Jag tycker tvärtom att det måste jag göra. Come to my loveland, wander along, beautiful gardens full of flowers and songs. Come to the sunshine, beaches and sand, listen to bluebirds. Won't you come to my land, where grass is mellow and the sky is blue. My paradise is waiting here.
sceniska utspelet, det hade du i alla fall inte, som vi sa förut, från början. Utan då stöptes du i en form, i dansbandsform som vokalist. Ja, just det. När var det och hur kom det sig att det lossnade på den punkten? När jag första gången kände och tyckte att det var riktigt roligt att stå på scenen och att jag inte var rädd längre, förstår du? För att jag hela tiden funnits en skräck någonstans. Att klarar jag av det här? Passar jag verkligen för det här? Är det verkligen det jag ska göra? Det händer ju så ofta under ens, ska vi kalla det för karriär i det här fallet, att man är väldigt tveksam på vad man håller på med och tappar tron på sig själv. Men när jag för första gången kände att jag verkligen gillade det här ordentligt, det var när jag var ute med Roffe Berg och jobbade. 1972? Ja, just det. Och vi hade ett väldigt fint samspel och det var fruktansvärt skojigt just under den perioden att jobba. Och vad det beror på, det vet jag inte riktigt. Jag bara kände att nu sitter det här helt plötsligt. Och då kände jag mig säker för första gången. You say she's been mad at you. Then you say you'll be patient. Still I see that she makes you blue. Come on, I give you consolation. Gotta sing you my love song, gotta bring you some light. Wanna make you feel happy every day of your life. Gonna sing you my love song, gonna make it alright. You're all I ever need, my darling. Just to be where you wanna be. ABBA fanns ju faktiskt redan 1970, men bara för en kort tid. Ja, det var under en vintersäsong när Benny hade vi just brutit upp ifrån Hepstars. Björn jobbade inte riktigt med Hoten Hennes Singers på det sättet att de turnerade, utan de jobbade mer på skivsidan. Och Agneta och jag var ju alltså soloartister, så vi tyckte att det kunde vara ett lämpligt tillfälle att slå sig ihop och göra någonting utav det här. Och då blev det någonting som kallas för 2 gånger festfolket. Och vi jobbade alltså på olika krogar runt om i landet under en period av ett par, 3 månader. Doesn't make it easy, 'cause you don't please her like you please me. You're my love, you're my angel. You're my first, you're my last. Would she care if you linger for another night? Wanna hold you tight. We could make it right. Gotta sing you my love song, gotta bring you some light. Wanna make you feel happy every day of your life. Gotta sing you my love song, gotta make it alright. I know she doesn't make it easy. Gotta sing you my love. Så vet jag förstår så anade ni inte då att det skulle bli en fortsättning, för då sa du i en tidningsintervju efter den här turnén att aldrig mer, jag kan inte jobba ihop med Benny. Just det, jag kommer ihåg det. Men det var väldigt slitsamt också. Det var ju precis ingen tjusig tillvaro med champagne och hela den här apparaten som folk tror att det är vår artist. Utan det var tvärtom jättejobbigt. Och vi reste runt i en bil, en vanlig sån här personbil, alla 4. Och en del sträckor var ju väldigt långa. Det kunde röra sig om 30, 35, 40 mil. Och då var det vinter dessutom, det var halt och det var otäckt väder, kommer jag ihåg. Och det var slitigt helt enkelt. Mer slit än vad det var roligt. Och dessutom var vi ju... Det var ju som sagt första gången vi jobbade ihop, vi 4. Och med alla slitningar som uppstod och kontroverser och det ena med det andra.
Tycker du att ni är uppskattade efter förtjänst i Sverige? Ja, om vi går till publiken så tycker jag det definitivt. För där har vi ju vår största respons. När det däremot gäller vissa kritiker så vet jag inte. Men det är klart, det blir väldigt lätt politiskt färgat här i Sverige, underhållningen. Och det är jag lite emot, rent principiellt. Och jag tycker att det bör förekomma all slags musik. Och att folk ska få välja själva vad de vill lyssna till. Utan den här förmyndarmentaliteten som gärna förekommer ibland. Är det bara här i Sverige som det förekommer? Ni har ju sett större delen av världen. Ja, jag vet inte. Så insatt är jag ju inte i andra länders musik på det sättet. Men jag måste ju säga att man uppskattas mer efter förtjänst utomlands än vad man gör i Sverige. På grund utav det arbete man utför. Och att man är kunnig i sitt yrke. Det uppskattar press mer, tror jag. Och folk som jobbar med musik på radio och så vidare på tv. På ett helt annat sätt än vad som är i Sverige. Den svenska publiken, den har ni vunnit helt och hållet. Känner du det eller? Ja, jag tycker att vi har ett enormt stort stöd i vår svenska publik. Och det visar ju framgången med vår sista skiva här, att det har sålt så jättebra. Jag förstår inte att det kan bara vara så fantastiskt. Och det måste ju bero på att de tycker om oss, för annars skulle de väl inte köpa skivorna, det kan jag aldrig tänka mig. Jag går inte och köper en skiva på en artist som jag inte gillar. Det måste ju vara någonting som tilltalar mig. Vad kan ni ge publiken mer än det rent artistiska här i Sverige? Ni hinner inte åka och visa upp så väldigt mycket. Hinner ni svara på brev till exempel? Ja, de flesta brev som kommer, det är ju begäran om ett autografkort med autografer på. Men om jag går till mig själv så får jag väldigt mycket personliga brev också. Och de försöker man ju så stor utsträckning som möjligt att svara på. För att i regel är de väldigt fina och gulliga. Och man vill gärna hålla kontakten, om man kan, med de som anstränger sig lite extra liksom. Är du känslig för synpunkter från publik och kritiker och andra? Eller tycker du att du kan bedöma dig själv bäst? Jag vet väl ungefär vad jag kan efter alla de här åren utav hårt arbete.
Men naturligtvis måste man få kritik. Det är ju självklart när man jobbar i det här jobbet som jag gör och dessutom är en officiell person. Jag trodde att jag hade blivit hård och tuff genom de här åren som har gått. Vi har ju bevisligen fått väldigt mycket kritik, speciellt i Sverige, för den musiken vi presterar. Och det är klart man försöker sätta upp en attityd då att det här struntar jag i. Va? Jag fixar det här ändå. Men det visar sig att jag är känslig, jag tar åt mig. Jag tycker att det är lite visset ibland på något sätt. För hur det än är så jobbar vi ju väldigt hårt. Det går ju inte att komma ifrån. Och när det har blivit så stort som det är nu att man måste ut och resa världen runt. Alltid ställa upp, vara positiv, vara glad och liksom sköta sitt jobb efter bästa förmåga. Det ställs ju oerhörda krav hela tiden. Och man ger verkligen sitt yttersta hela tiden och därför är det ledsamt ibland tycker jag när man får kritik som många gånger är obefogad också. Från min synpunkt sett vill säga. Positiv kritik då? Hur reagerar du på den? Ja, den blir man naturligtvis glad över. Lasse Berghagen har sagt. Hon har ju röstresurser som väntar på ännu större uppgifter, anser jag. Ja, finns det större uppgifter? Publikt gör det knappast. Nej, inte inom just det vi jobbar med nu, kvartetten ABBA. Längre än vad vi har kommit kan man väl knappast komma, tror jag. Och framgången är inte så viktig i sig. Det är inte den man strävar efter. Jag märker när man väl har kommit dit som man jobbade så hårt för i så många år så får man andra värderingar på livet också. Och jag tycker att om man skulle nu hoppa på någonting annat så skulle det bara för att utveckla sig inom en annan riktning. Till exempel musicals, rockopera var det någon som nämnde, vilket jag tycker låter hemskt skojigt. Eller revyer, teater, vad som helst, bara för att man är nyfiken och vill utveckla sig. Och jag skulle hemskt gärna vilja fortsätta i det här yrket så länge jag kan, för jag tycker att det är vansinnigt kul. Varför sörjer du, Fernando? Varför klingar din gitarr i moll? Vad är det som står på? Är det kärleken, Fernando? Har hon lämnat dig, din stora, stora kärlek? Är det så? Den som älskat och förlorat vet att sånt kan ändå hända då och då. Sorgen kan vara tung att bära, men att vänner sviker är någonting man måste lära sig. Jag har också mist min kära. Vem är du som tror att detta kunde drabba bara dig? Har du några glada sånger kvar så spela, spela, spela dem för mig. Länge, länge lever kärleken, vår bästa vän Fernando. Fyll ditt glas och höj en skål för den, för kärleken Fernando. Spela, spela melodin och sjung sången om du kan. Länge, länge lever kärleken, den kärleken Fernando. Länge, länge lever kärleken, den kärleken Fernando. Apropå det här med att i framtiden eventuellt göra någonting annat ska vi sluta med att låta dig, Annifrid, lyssna på en inspelning från en för dig lite annorlunda genre, så får vi höra om du känner igen det här. Det strålar en stjärna förunderligt blå. Ja, just det. Det här var en inspelning från en jul-LP som Polar gjorde med en samlingsplatta, en massa olika artister. Det här är en av de roligaste inspelningar jag har varit med om. På vilket sätt? Därför att jag tycker så fruktansvärt mycket om just den här låten. Och jag gjorde en till Gläns över sjö och strand. Det har varit mina favoritjullåtar sedan jag var barn. Därför var det så roligt att göra dem. Och jag valde ut dem för den här skivan just därför.
Du är musikalisk mångfrestare. Ja, det är jättekul att prova på nya saker. Jag går till exempel nu och tar sånglektioner. Började för någon månad sedan och har gått väldigt flitigt. Och upptäcker helt plötsligt att det är stört kul att sjunga arier. Så man vet aldrig vad som händer. Så länge man tycker det är roligt menar så kan det ju hända vad som helst. Så länge man jobbar på det. Ty julen är härlig för stora och små. Det är glädje och ljuvaste frid. Det är klappar och julgran och ringdans också. Det är lycka oändligen blir. Ljuset där är det jul. Att snart